22 eller 2236. Priset på en TV är 4195 i en vanlig butik och 3795 kronor hos en e-butik på nätet. Hur många procent lägre är priset i e-butiken jämfört med det i den vanliga butiken? Så vi ska jämföra. Vad säger den? Vi skulle titta på vad vi jämfört med. Den här nämnaren är det viktigast. Hur många procent lägre är priset i e-butiken jämfört med det i vanliga butiken? Det ska vara vanliga butik här. Och skillnaden här. Okej, så tar vi skillnaden. Skillnaden först. Det var 4195. Så tar vi 3795. Dividerat med vanliga butik. 4195. Så, vad får vi? 4195. Subtraherar med 3795. Så får vi 400. Skillnaden. Dividerat med 4195. Dividerar jag det där med 4195. Så får jag 0,095. Så får jag multiplicera det med 100%. Så får jag 9,5% procent billigare. Gare på e-butik då. En annan metod, så gör jag så här. Det är fortfarande vanliga butik här. Butik. Men uppe ändrar jag istället av skillnaden, det blir e-butik. Så får jag 3795 dividerat med 4195, så får jag 3795 dividerat med 4195. Så får jag 0,905. Multiplicera med 100%. Så får jag 90,5%. Så får jag 100% förändringen alltså. Eller skillnaden mellan dessa. 100% så tar det här med 90,5%. Och blir det 9,5%. Så skriver jag också billigare.